Då kör vi. Tja allihopa, välkomna till Gaminggrannar. Nu börjar det närma sig lite juletider. Ja. Och det tänkte vi fira med en liten tävling faktiskt. Med ett litet värmande pris i kylan. Ja, vi kan visa sen hur det ser ut. Men jag tycker det är lite dålig julstämning här, va? Ja. Vi behöver fixa till lite. Ni har inte så mycket rött här inne. Nej, precis. Så vi gör det först. Ja, det fixar vi. Ja. Som en NES-kontrollhalsduk! Snygga ni blir sen. Tänkte det vore käckt nu när det är vinter och kallt och snö. Så har man här och styrkorset och här och knapparna så här. Det var väl t-shirt store som var med och... Får vi tacka för? Tacka. Men tävlingen då? Det går ut på att vi tre ska tävla mot varandra och ni ska gissa vem som kommer vinna. Och det vi ska göra, efter att vi testade ganska mycket så kom vi fram till att det enda vi kunde stampla var hyrfodral till Super Nintendo. Så tävlingen går ut på att man har en minut på sig om man ska stapla de här på höjden. Så, annars hade vi kunnat stapla en miljon sådana här. Och en miljon hyrfodral har vi inte så... Så att vi kör igång på en gång, så får ni gissa sen. Nu kör vi! Peace! Ja, vem tror ni bygger det högsta tornet? Blir det Deng? Eller Hiro? Eller kanske Ecke? Så, ge oss din gissning! Så du har chans att vinna den otroligt snygga Nintendo-halsduken! Ha det bra allihopa!